Jag trodde du var i Mellerud. Kan vi inte börja om hobby? Snart äger vi hela Dalsland och då finns ingen plats för dig. Yta! Det är det enda du har i huvudet. Yta, yta, yta! Jag är besatt av yta, typ hela din ruttna familj. Du är ingen kvinna, du är ett världskrig. Jag ska ha Kristoffersson. Du rör inte Kristoffersson. Han följer med mig. Du är ingen kvinna, du är en tv-serie. Vad sa du? Hör du dåligt? Jag ska jaga dig tills du blir en blöt fläck. Och den fläcken ska jag torka och sätta in i ett album. Och det albumet ska jag slå in i ett paket och ge din mamma i julklapp. En sån fruktansvärd människa du har blivit, Gundla. Hur kunde detta hända? Jag som blev så bra. Ditt elände. Du har misslyckats igen. Du är ingen mor, du är en hemhjälp. Vad tror du IQ kommer att säga? Jag är fan IQ. Jag är hobby. Jag gör vad jag vill. Gör du verkligen det, hobby? IQ. Isak Svart lurade dig igen. Eller hur? Nej, det var bara det. Ja, det gjorde han. Ska vi kunna köpa upp hela Dalsland så kan ju inte Isak Svart hålla på och lura dig. Om jag bara hade fått... Eller hur? Nej. Hur mycket var det den här gången? Ja, lite av rumpskogande bara. Inget mer? Nej. Jo, flatskogande och rutskogande och regnskogande och böckerboknatten. Idiot, det är ju halva Dalsland. Men jag kunde inget göra, han och Yngvesson han har bakom sig. Du är ingen mor, du är sittra. Harpa har jag ju sagt 1000 gånger. Du är bra klurig du, Isak. Ja, nu är hon fast. Goingane. IQ också. Det kan du hoppa upp och slå ihop sina små piffiga skinkhalvor på. OLM. Men tänk på att de är goingar. En going ger sig aldrig. Ingen klår Isak Svart från Mariestad. Ja, så inte det. Hur kom in? Du förbesåg en sak, Isak. Vad då? Gamle Glenn. Vem då? Glenn Yngvesson. Han är ju död. Trodde du, ja. Vad då trodde? Han har ju varit död över 100 år. Han lever, Isak. I Georgien. Där äter alla bara yoghurt och blir jävligt gamla. Skulle han leva idag så han ju var 200 år. 197. Världsrekord. Och här har jag ett kontrakt som bevisar att jag har köpt all Yngvesson skog av Glenn. Det löp! Vad sa du nu? Vad sa du nu? Stackars dumme Isak. Vadå? Pappret var förgiftat. Och ditt förbannade halmpynt! Tack Isak. Du lurar mig va? Självklart. Pappret var inte förgiftat. Jo då. Du kommer att dö inom 30 minuter. När det förgiftade bläcket och ditt saliv blandas. Ja, men vad fan, hur lurar du mig då? Glenn Yngvesson har varit död i 100 år. Åt pappret i onödan alltså? Jag visste du skulle äta pappret. Du har alltid varit en idiot, Isak. Vet du vad det här är då? Det är nyckeln till mitt bankfack. Och där ligger alla köpekontrakterna. Som är skrivna med motgiftsbläck. Ät upp dem och giftet neutraliseras. Det lömske fan! Och det här är ett nytt kontrakt som ger oss all Dalslands skog. Och det här är en penna som du ska skriva under det här kontraktet med. Och det här är en väska med en bomb i som exploderar när jag ställer den ifrån mig. Och det här är skon som Gene Pitney hade när han sjöng You're My Woman 1963 i Bengtsfors Folkets Park. Och det här är mina mjölktänder. Rör inte till detta nu. Åh, jag dör! Jag hinner inte fram till mitt bankfack så jag kan äta motgiftspapperna. Jag dör!
tack för den här tiden. Det har faktiskt varit jättekul att jobba med dig. Lycka till med den nya serien nu. Vad gör du? Ja, han har skrivit kontrakt med en annan serie. Bacon West. Så jag kan inte vara med i den här serien längre. Och det kontraktet har jag här, Isak. Och det äter jag upp nu. Men du kan inte göra så! Jag måste bli fri från den här skiten! Den här serien blir ingen fri från. Åh, vad sant det var där i slutet. Den här serien blir ingen fri från. Jag har en liten väninna faktiskt som har hängt upp hela sitt liv på det här med serier. Hon kan inte gå på sin sykurs längre för då är det hem till gården. Hon kan inte gå på sin vävningskurs för då är det hem till gården. Hon kan inte gå någonstans längre för då är det hem till gården. Ja, nu tycker jag vi mjukar upp oss igen och kommer tillbaka i glada sinnelag med en sång. Och det är inte vilken sång som helst. Det är Frédéric Chopins Minutvalsen.